Och då skulle jag vilja lämna över ordet till Bengt Söderberg och Annika Knarrström som idag ska prata på just det här temat ALES, stenar och arkeologin. Välkomna! Ja, hörs jag. Det gör jag. Det är jättekul att vara här. Bengt och Annika heter vi. Och vi kommer då från Statens historiska museum, arkeologerna. Denna ikoniska fornlämning som vi ska prata om här ur ett arkeologiskt perspektiv ska jag säga. Det är upplagt på så vis att vi ska börja prata lite om fornlämnings- och forskningshistoriken och sen ska vi göra lite utblickar över olika sammanhang och möjligen att vi hinner avrunda dem med en lite mer lättsamma framställning om ALES stenar och brukarna av det här monumentet. Ska vi se, funkar inte den? Ja. Ja, det var den jag använde. Okej, lägesbestämning då. Vi befinner oss i Skåne då, på sydkusten. Och den här bilan då, som sticker ut, det är då Kåseberga. Kåseberga, Kåsehuvud på Kåsebergaåsen. Och man ser hamnen. Många av er har ju säkert varit här i den här miljön. Och här är vägarna upp då till stenskeppet som väl ligger där då, ja, precis. Och vi ser de här rasbranterna då ner till sjön. Så, nu får jag in det. Och här har vi då från inlandsperspektivet då, vi ser den här fina platån då med stenskeppet som avtecknar sig mot havet då i bakgrunden och fiskeläget då som kurar ner i backarna då. Ja, skulle Annika ta vid? Ja, jag vet inte om jag hörs med min mikrofon. Nej, det gör jag inte. Nej. Jag ska prata lite grann om, vi kan säga, historiken kring monumentet och också den arkeologiska forskning som har bedrivits kring den i form av olika undersökningar. Monumentet är känt sedan lång tid tillbaka som ni ser. 1515 omtalas den som inte hästen utan Hesten, alltså stenarna på heden. Den figurerar under flera namn framöver och vi kan väl säga att ingen av de här namnen har egentligen klarlagts vad de innebär. Jag går faktiskt inte in på tolkningarna här utan vi ska hasta vidare. Men vi kan säga att den här bilden är från 1800-talet och det är lite spännande med den. Det är att i förgrunden här nere, här, avbildas ett antal stenar. Och det är så att det finns uppgifter om att det tidigare har legat två mindre skepp, en på ömse sidor av det stora stenskeppet. Resenärerna som har besökt den här platsen har genom året antecknat väldigt olika antal stenar. Jag kan avslöja att det här med 59 stenar är då lite närmare vad det situationen är idag. Varför det bara är ner till 38 stenar vid tillfällen kan ha att göra med att det har varit översandningar. Åsen plågas av flygsandsförflyttningar. Det kan också vara så att man bara har räknat de stående stenarna eller att man helt enkelt inte har varit alla stenar på plats vid alla tillfällen. Det vet vi faktiskt inte riktigt hur det är med det. Den här översandningen är ett problem och de liggande stenarna är ett problem. Och jag tror det är 1914 som det Montelius gör något besök uppe på platsen. Och han konstaterar att så här får det ju inte se ut. Och även lokalt tycker man att monumentet ska restaureras. Uppdraget går till då en byggmästare Brogren. Och han gör det här arbetet utan antikvarisk kontroll. Det vill säga det är inte någon utbildad arkeolog på platsen eller så. Men han åläggs att göra en uppteckning av sitt arbete där kan man säga. Det här är ju missvisande. Så här bulligt är inte skeppet. Det är långsträckt istället som ett långt fint öga.
Och stenarna är ju som ni ser bara lite såna pluttriga rektanglar. Han antecknar då att han har rest upp alla de här stenarna. Här avtecknar han 60 stenar. Sten nummer 60 är bara lite fliser som ligger där uppe på insidan av skeppet, så den kan vi bortse ifrån här i alla fall. Ni ser också att väderstrecket är galet på protokollet jämfört med vad vi hade velat ha idag. Men det intressanta med protokollet är att han har då antecknat längd på stenarna. Och det har han gjort i de allra flesta fallen faktiskt. Och det måste ju på något vis innebära att det är ett stort antal av stenarna som han kan mäta längden på. Och de stenar han inte kan mäta längden på måste ju betyda att de står upp faktiskt. Det är 16 stenar som betraktas då som orubbade stenar, och 43 stenar har då längduppgifter. När den här restaureringen genomförd, allt gott och väl. Men det håller inte i sig länge, för den här platsen fortsätter att plågas av översvämningar. Men inte nog med det. Under andra världskriget så bestämmer sig militären för att anlägga en luftbevakningsstation på platsen. Och den är här uppe, alldeles i kanten av monumentet. Och det där väcker ju ganska så stor irritation av riksantikvarien som besöker platsen. Han konstaterar att det här är illa ställt, och han tillskriver militären om att avhysa sig därifrån. Men de håller emot och säger att det här är den optimala platsen för en luftbevakningsstation. Och det är ganska grova ingrepp de har gjort, kan man tycka. Men de undviker ju faktiskt precis stenarna där uppe i kanten. Men det är så illa så att det ser ut så här. Stenarna som ni ser... Nej, det var faktiskt fel den. Stenarna som ni ser här, det är toppen på översandade stenar i monumentet. Så de i själva verket borde synas mycket mer ovan mark. Och här ser ni, det här är då en stående sten. Och här ser liksom luftbevakningsstationen precis i kanten. Också en sån här hiskelig nedgrävd källare här precis intill. Ja, känns lite svårt att se som arkeolog faktiskt. Men de får inte bort militären härifrån. Utan det kvarstår. Här ser ni fortfarande luftbevakningsstationen uppe i kanten. Och här ser vi också de antecknar all den odling som pågår på platsen år ut och år in. Och odlingen gör ju att marken rivs upp, sanden lossnar och kan blåsa omkring. Och det här tycker inte riksantikvarien om. Utan de bestämmer sig för att här ska det exproprieras, och marken köps av Kungliga Vitterhetshistorie- och Antikvitetsakademin 1954. Dock, och det här är spännande, om vi säger inkråmet av det här avlånga skeppet har aldrig blivit exproprierats, utan det innehas av en samfällighet som heter nummer 9, S9. Det tycker vi är väldigt spännande. Vi är inte riktigt säkra på vilka de är, men så är det i alla fall. Och idag ägs ju fastigheten av Statens fastighetsverk, ska vi väl understryka, som nyligen har tagit över förvaltningen av det här. Det här gör man för att man vill göra en ny restaurering. Det är ju så förtvivlat översand att monumentet kommer inte till sin rätt. Så man åsar upp en caterpillar där och börjar fösa undan sand. Och det här gör man 1956 i december, en inte riktigt väl vald tidpunkt på året för arkeologi, kan jag säga, som själv är arkeolog. Och det olyckliga i det är att det faktiskt bara under en enda dag närvarar då Holger Arbman på platsen och gör en viss antikvarisk kontroll av arbetet som bedrivs med caterpillar och lingrävare. Se hur den tuggar där uppe i kanten. Och här ser ni också monumentstenarna sticker upp och stora sjok av sand. Vid det här tillfället så flyttar man också på någon eller ett par stenar för att få in lingrävaren inuti skeppet så att den... Så att man kan få ut jorden därifrån. Där borta står Holger Arban i basker. Han är professor i arkeologi. Ja. Ja. Han är ganska så stor och kändis i Skåne, kan man väl säga. Eller vad? Här är i alla fall det fina resultatet av restaureringen. Och återigen som arkeolog blir jag lite chockad över hur grovt man har gått fram här vid monumentet, men själva är man väldigt nöjda. Och det här innebär ju också med exproprieringen att man slutar odla på platsen, och det är ju väldigt bra, för då flyger inte sanden omkring. Nu ligger det i gräsvall och det betar får här. Och nu blir ju monumentet allt mer besökt också. Det bildas något av en folk- och medieopinion, för att vi måste ju undersöka den här skeppsättningen som är så fantastisk och speciell.
Skåningarna besöker ju den här i horder och alla skolbarn genom flera decennier har forslats hit i busslast efter busslaster. Så det här är en stor sak helt enkelt lokalt. Och Märta Strömberg, professor i arkeologi vid Lunds universitet också, hon har ju bedrivit ett projekt nere på Österlen, Hagestadsprojektet, som hon ägnar sig åt mycket på 60-talet. Hon har också skaffat sig erfarenhet av att undersöka skeppssättningar och är väldigt intresserad naturligtvis av det här monumentet som är så speciellt och så enastående. Och hon nappar på att starta ett projekt kring detta. Och det blir då projektet Ale stenar och Kåsebergåsen som bedrivs mellan 1987 och 2005. Här ser vi Märta uppe vid stenarna, uppenbarligen i någon intervjusituation. Hon ser lite så där ut som hon fokuserar på en reporter, tycker jag. Det här projektet har ju då ett väldigt tvärvetenskapligt anslag. Hon associerar sig med väldigt många andra experter, specialister på olika specialkunskaper som hon behöver komma åt. Och det är också väldigt förutsättningslöst. Det är verkligen så här, vad har vi här då? Och hur gammalt kan det vara? Så hon går inte riktigt in med någon bestämd åsikt vad det här ska generera faktiskt. Och när jag ser ett exempel på alla de olika undersökningar som bedrivs genom åren. De arkeologiska undersökningarna i form av en stor mängd provgropar runt monumentet, i monumentet och vid monumentstenarna genererar en jättemängd dokumentation. Och när Märta någonstans där då 2005 inte riktigt, ja, man ska inte säga att hon riktigt avslutade projektet, hon kunde väl inte driva det längre, hon var lite till åren kommen helt enkelt, lämnade en massa dokumentation kring det här. Och länsstyrelsen då, som hade gett tillstånd till alla dessa undersökningar, sa nu behöver vi en sammanställning på detta. Det kan inte vara så att vi inte vet vad som har teamat i form av undersökningar här uppe eller vad man har kommit fram till. Och då ber man att Riksantikvarieämbetets kontor i Skåne, UV Syd, tar sig an den här stora dokumentationen och ska göra då det här uppdraget från Länsstyrelsen i Skåne. Det är att redovisa fakta och teorier om Ale stenar, sammanställa befintligt källmaterial på ett överskådligt sätt och identifiera problemområden samt föreslå fortsatta forskningsinsatser. Det arbetar vi hårt med och det leder fram till denna rapport som man kan hitta på nätet. Konstigt nog i sammanhanget, eller konstigt, ja, men i alla fall, precis när vi har lämnat det här manuset och alla underlag för bilder och sånt till vår redaktion för att de ska processa det till en rapport, gör vi på fredagen där i december 2012. I februari 2012, förlåt mig. Och under helgen så står det plötsligt i Sydsvenskan att Märta har avlidit. Det känns ju lite så där. Oj, vi hade så jättegärna velat att hon hade fått se den här rapporten. Men så blev det tyvärr inte. Kanske dags för lite basdata så ni är med på vad vi pratar om. Vårt kontor gjorde en digital uppmätning med lantmätarinstrument på centimeter när av stenarnas belägenhet i Sveriges koordinatnät Sveref 99TM heter det. De har fått numrering som är klassisk som har hängt med i projektet väldigt länge. De norra stenarna heter N 1-28. De södra stenarna heter S 1-27. Ni ser, där fattas något, va? Vi ska återkomma dit. Sen så är det fyra stenar som räknas till mittlinjen här. Och det är norra stävstenen, altarstenen, södra stävstenen och längst ner en liten plutt som kallas för roderstenen. Det här med roderstenen och altarstenen och stävstenar, det förstår ni, det är ju lite tillnamn som man har gett. Det är ju aldrig någon som har döpt dem till det en gång i tiden. Det är 58 resta stenar idag och en liggande sten. Den liggande är altarstenen. Och som ni ser hur långt och hur brett monumentet är. Viktigt att se här också att 32 stenar har undersökts arkeologiskt av Märtas gäng. Man ansträngde sig för att undersöka vid stenar som ansågs vara orubbade enligt byggmästare Brogrens protokoll dessutom. Vi fick tillsänt oss en hiskelig massa ritningar som vi skannade och rektifierade. Rektifierade innebär att vi passar in dem i digitala geografiska system enligt koordinatnät som Sverige har och enligt hur skeppet ligger.
inte helt lätt när allting är på papper och millimeterritat utan något begripligt koordinatnät, men vi tycker att vi lyckades ganska bra. 34 schakt, en del överlappar. 41 sektioner. Sektioner är såna här ritningar av sidan, av gropar och av lager, jordlager och så vidare. Och vi kan säga att ungefär har 13% av skeppssättningen undersökt. Det gjordes också schakt långt utanför skeppssättningen. De har vi inte kunnat plotta in. Vi vet inte riktigt vad de är gjorda faktiskt. Så vi bestämde oss för att lämna dem där här istället för att hitta på någon placering. Ja. Vi ska ta några av de saker som Märta och hennes gäng träffade på under de här åren. Vi tar inte allt, det går inte. För det första så har de då berört flera av stenarna med undersökningar. Och vid en del av dem så hittade de vid basen, alltså längst ner under mark, under stenen. Någon stenpackning eller något stenfundament som har hjälpt till att bära upp de här stenarna och hålla dem på plats. Intressant då, när man undersöker här så hittar man en grop där man menar att det är möjligt att den här altarstenen precis där har stått rest i den gropen. Alltså rest upp, inte liggande. Det finns gamla uppgifter om att altarstenen i själva verket har varit rest. Vi vet inte varför den fick ligga kvar när Brogren gjorde sin restaurering, varför den aldrig restes då. Kanske visste de inte vad de skulle göra av den. En viktig grop här också ligger ju väldigt intrikat i den här mittlängdaxeln. På andra skeppssättningar på andra håll från yngre järnåldern så har man stående stenar idag. Man brukar kalla de här lite för maststenar också. Ett sånt där roligt tillnamn, det ska ju associera till skeppssättning då. Men det är en väldigt tydlig anläggning där, helt centralt belägen. Sen här uppe vid den här stenen hittar man den svarta pluppen där. Ett stenfundament. Märta tolkade det som att det är så att den stenen som har rests där har inte riktigt rest på den plats där den skulle stå. Och man ser ju också att formen där uppe är lite dassig på skeppet faktiskt. Det knycker in en bit. Påträffades också ett keramikkärl, typologiskt daterat till ungefär 500-talet där då. Och ni ser med pilen ungefär var den hittades. Den innehöll träkol. Den innehöll några fragment brända människoben, mycket små. Och så innehöll den en välbränd matskorpa på insidan med. Man har också hittat människoben här vid den stenen. Några små fattiga fragment och lite träkol med. Och i övrigt har man hittat en del flintföremål som Märta har daterat till yngre stenåldern. Ja, lite grann om dateringen av skeppet. Svårt, de hade oerhört svårt att få fram dateringsmaterial överhuvudtaget och framförallt i sammanhang i lägen som man kunde bedöma var ganska säkra att ge sig på att datera. Men Märta har under årens lopp lämnat in 6 stycken prover till kol-14-datering. Och de spänner ju lite grann då från romersk järnålder upp i vikingatid, från 250 till 1050 ungefär. Man kan väl säga att fokus kring de här ligger väl ändå någonstans mellan 600 och 1000-talet efter Kristus. Sen finns det ett sjunde prov inlämnat av en annan person. Och det ska ha tagits i vad som Märta bedömde. Hon vill inte lämna in det för hon bedömde att det var ett omrört lager, det vill säga att det var lite osäkert vad egentligen de massorna hör hemma i det här. Men det lämnades in och det gav ju en klart divergerande datering då, så till yngre stenålder istället. Mm. Vi rullar vidare här. Märta har också gjort undersökningar av en företeelse som fanns på många stenar som man har sett sedan tidigare. Det är skålgropar. Det kallas ofta älvkvarnar, men ni är säkert bekanta med skålgropar. Och de brukar ju dateras till bronsålder. Och hon tänkte att ja, det här kan ju hjälpa till att datera monumentet också. Vad de gjorde, vad det visade sig var att det förekommer alltså sådana här skålgropar även vid basen av stenarna, alltså längst ner under mark dolda. Och de... Det verkar ju då lite mindre troligt att de här stenarna har liksom tillkommit allihopa vid ett och samma tillfälle, utan Märtas tanke var nog snarare så att de har kommit från äldre stenkammargravar i trakten
som har varit stående och som har försetts med såna här skålgropar. Ett ganska vanligt förfarande med inristningar av skålgropar på till exempel dösar och gånggrifter och så vidare. Och så har de här återanvänts i detta monumentet. Mm. Ja, det var spännande saker. Men vad vi tyckte var spännande var att det gjordes faktiskt en undersökning efter att Martas gäng hade liksom lagt av då. Och det var att UV-organisationens prospekteringsavdelning bestämde sig för att köra georadar och magnetometer på platsen. Och det blir sådana här blurriga bilder som ni ser här uppe. Detta. Här ser ni skeppet och det här blurret. Och vad man såg det är att man ser faktiskt alla konstiga ingrepp som har gjorts genom åren syns på georadarn. Inte så bra i den här bilden kanske. Men vad som syntes väldigt bra är en cirkelrund formation här. Med en rektangel här. Den är ungefär 50 meter tvärs över. Och för oss associerar den väldigt likt till ett monument som undersökt ungefär 1,5 mil längre västerut längs kusten. Vid Skogsdala. Där man påträffade en lämning som bestod av en bronsåldershög med dubbla kantkedjor. Det är en bild av denna här. Och i mitten en dös och en döstomt. Det vill säga ett monument från yngre stenåldern som är övertäckt under bronsåldern. Och en monumentplats som har återanvänts. Och vi blir ju jättenyfikna på, är det här också? Och vi tänkte, nej men nu gör vi något som Märta gillar. Nu gör vi en undersökning här. Så vi skaffade oss tillstånd från Länsstyrelsen och vi skaffade oss lite pengar. Och så gav vi oss upp där med grävmaskin den här gången. Och började schakta. Och vi la ut schaktet som ni ser här. Inte riktigt nordtydligt men nära på så. Det var ju naturligtvis för att träffa de här blåmarkerade företeelserna som vi hade sett på georadan då, så mycket som möjligt. Och vi hade med oss två personal som just kort tidigare hade jobbat fruktansvärt mycket med dösar. Jag vet inte om ni har talat om dösrygg i Skåne. Men där har vi på en enda plats undersökt lämningarna av över 20 stycken dösar. Inom ett område där vi kan förvänta oss, jag vet inte hur många dösar om man skulle undersöka hela platsen. Ja, det var ju bara en vägstråk vi hade med 20 dösar på en plats. Så vi är ganska god rutin vid att fatta de här lämningarna. Och vi hittade mycket riktigt här avtrycken efter kammarstenarna till dösen. Vi hittade stenbrätterna till de här döstomten, typiskt. Med avtryck efter då stenar också i döstomtens kant, större monumentstenar. Vi hittade lite vagt sådär ett dike. Det diket var bra ska jag säga. Kan vara den här kantringen vi ser då. Vi såg inte kantstenar, men det kan vara associerat till diket här. Det här diket är lite svårbegripligt, men vi hade ett ganska smalt schakt att laborera med. Vi skulle våga säga att vi faktiskt har en dös här uppe av den här skogsdala-typen. Och det är ju jätteintressant. För då är det ju faktiskt så här att ja, på något vis så har vi ju hittat det som Märta pratade om. Nämligen att man har hämtat stenar från ett äldre monument. De har väl antagligen tagits bland annat från den här dösen till skeppsättningen. Nu tar vi en liten avrundning på det här projektet. För att när vi var här ute så metalldetekterade vi också. Det gör vi som standard alltid nu för tiden när vi schaktar. Och det var jag som körde detektorn för jag är en bra metalldetektör. Och jag gick uppåt här i stråket för där den här schaktet skulle läggas ut framför maskinen. Och så pep det. Massa kapsyler. Oh, de har fästat mycket vid alla stenar i nutid alltså. Men vad jag fick en bra signal plötsligt tänkte jag, nu gräver jag här, det blir fint. Och när jag kommer ner en bit i marken så hittar jag gulmålad metall. Det var ju något modernt där med. En duktig metalldetektör slutar inte där. Man gräver bort den moderna metallen för att försäkra sig om att den inte så att säga döljer någon äldre metallföremål. Det är en viktig metodik. Så det gjorde jag. Och upp fick jag en lång gul metallpinne med en ögla längst upp. Alltihop lite sådär gulaktigt. Och den kände jag väldigt väl igen. Och de av er som har varit verksamma arkeologer vet att det är ett öglespjut. Öglespjut använder man för att kanske spänna fast snören till ett koordinatnät eller hålla fast måttband och så vidare. Och jag tog med den här ner till de andra som stod vid schaktmaskinen och jobbade och sa, titta, nej men titta, det här måste väl... Ja, det måste ju vara från tidigare projekt här uppe. Och vi skrattar lite och sådär. Och jag räcker ögonutbytet till Bengt. Och han fingrar lite på det och säger, här är en bit tejp på det också. Och vecklar ut det. Och så står det så. Ja,
Det var ju, ja, vi blev jätteglada och lite rörda sådär. Det kändes verkligen som en hälsning från tidigare ALS-projekt. En liten välsignelse kanske. Tack Märta för den hälsningen. Och med det lämnar jag tillbaka till Bengt. Tack så du har. Okej, Olle Stenham, det är ju då en skeppsättning. Och skeppsättningar, det är spetsovala stensättningar. En ganska bred definition. Man räknar med att det finns ungefär 2000 kända skeppsättningar från i Sverige, från då Olle Stenham i söder till Umeå i norr. Det stora flertalet skeppsättningar ligger just i Sverige. Ganska många finns också i Danmark och så finns det ett fåtal i Norge, Finland, Baltikum, Polen och Tyskland. Skeppsättningarna, det är en kategori av fornlämningar som finns alltså i stort sett från neolitikum och genom hela förhistorien. Men i synnerhet då under två perioder. Och det är yngre bronsålder och yngre järnålder. För en del år sedan så beräknades att man hade undersökt arkeologiskt ungefär 100-tal skeppsättningar, varav ungefär en tredjedel daterades till yngre bronsåldern och i stort sett resten till yngre järnålder. Några få var då från neolitikum och äldre järnåldern. Men Olle Stenham kan man säga, det är en lite speciell typ av skeppsättning som man skulle kunna, eller som man hör hemma då bland de monumentala skeppsättningarna från yngre järnåldern. Den är alltså stor ju. Och definitionen, gränsen för monumentala skeppsättningar, det är alltså 40 meter. De här skeppsättningarna, de finns i totalt 23 lokaler. Och det kan finnas upp till 4. Och här är faktiskt en lokal som vi ska se lite närmare på här, där det faktiskt inte finns någon monumental skeppsättning, men som är av väldigt stor betydelse för tolkningen vad en monumental skeppsättning, vad den kan ha haft för en funktion. Och det är den här platsen. Den ligger på i Själland då, i Kögebukten. Ska vi se. Och det är det här imponerande monumentet som en del av er kanske har sett, för det har stått oerhört länge på Nationalmuseum i Köpenhamn. En ganska framträdande plats nära ingången. Det är den längsta runstenen i, eller högsta runstenen i Danmark faktiskt. Och det berättar då om Ragnhild som satte denna sten och gjorde denna hög och denna skeppsättning efter Gunnulf, sin man, den vältaliga mannen Nerves son. Och sen är det då avslutas det med en förbannelseformel, helt enkelt att den som förstör monumentet ska bli en räte, vad nu det kan vara, det vill man kanske inte veta. Av det här får vi då reda på två saker minst, och det är ju att runstenen och skeppsättningen och högen har ingått i ett och samma monumentkomplex som är rest vid ett och samma tillfälle. Och det har man rest då till minne av Gunnulf. Eftersom den här platsen faktiskt inte är känd. Vi vet inte riktigt var den ligger i Tryggevälde. Mer än att den ska finnas vid utmed en å. Så
kan vi ju inte säga om det är en grav eller om det är ett minnesmärke, alltså en kenotaf då efter Gunnulf. Vi vet inte helt enkelt. Nu ska man säga att det här är ju inte bara ett minne över just Gunnulf, utan de här familjerna helt enkelt, både Ragnhild, Ulf, Gunnulf och Gunnulfs far då, Nerve. En annan plats i Danmark som kan man säga är en fortsättning på den här platsen. Den ligger Glavendrup på Norra Fyn. Och det är alltså Ragnhild som är farten igen. I ett senare skede i hennes liv så har hon gift om sig med alla som är gode och tängen. Alltså ungefär andlig och världslig ledare skulle man kunna översätta det med. Och det sägs då att Ragnhild satte den här stenen efter honom, medan Ales söner gjorde dessa kumlor. Och det är ett uttryck, gjorde dessa kumlor, som är väldigt spännande i sammanhanget och som vi ska återkomma till. I det här fallet så har man satt runstenen på den här lilla högen då i stäven. Och även på, den är fotograferad också från en liten bronsåldershög på den här sidan. Det finns alltså inga järnåldershögar här, och man har undersökt hela det här monumentet arkeologiskt. Och det har inte framkommit några järnålderslämningar. Så man tolkar det som, helt enkelt som en kenotaf då. Alltså att hela monumentet, precis som Trygge Välde-monumentet, är rest under yngre järnålder, 900-talet för att vara närmare bestämd. Men man har dratt nytta av äldre lämningar på platsen helt enkelt när man har utformat platsen. Det tredje exemplet som jag tänkte ta här, det skulle man kunna säga monumenternas monument, Gälling. Ett kolossalt stort monument med enorma mängder ingredienser. Och det är då Gällingkungarna, kung Gorm, Harald Blåtand, som låter uppföra det här monumentet eller olika delar av det. Nu är det så att i Gälling så ungefär 2000 så uppfördes då ett upplevelsecentrum, Kognes Gälling. Och i samband med det fattade man beslutet att man skulle påbörja nya arkeologiska undersökningar. Arkeologiska undersökningar i Gälling har ju en mycket lång tradition som sträcker sig ända tillbaka till början av 1800-talet. Och som ett litet kuriosa kan jag säga att de inleddes. Om ni ser bakom kyrkan så skymtar ni en hög där också som kallas för Nordhögen. Och det var så att byborna som bodde närmast monumentet här, de gick helt enkelt och tog sitt kaffevatten i en liten damm på Nordhögen. När den här dammen torkade ut så undrade de ju vad i helske som har hänt och började då gräva ner för helt enkelt att det skulle komma vatten. Men istället så kom de ner då i en kammargrav. Och 2006 så började då Köge museum att göra nya prospekteringar med georadar och så vidare här i Gälling, vilket följdes upp med arkeologiska undersökningar. Och nu är projektet i stort sett slut och man är inne i sin publiceringsfas då. Det här upplevelsecentret
tycker jag är väldigt tilltalande plats, väl värd ett besök av många anledningar. Här har ju som sagt var skett arkeologiska undersökningar under oerhört lång tid. Och det här har man skildrat och de nya upptäckterna tycker jag på ett väldigt roligt sätt, alltså i form av enkla egentligen sådana här, vad heter det, de här blocken man skriver på möten och konferenser. Ja, precis. Och man har då en serie tolkningar som har gjorts över tid och de här nya undersökningarna har då gett upphov till den här tolkningen. Man har alltså funnit då ett 354 meter långt stenskepp som är 75-80 meter brett. Alltså det är bredare än vad Holstena är långt. Holstena är ju 70 meter lång ungefär. Och sen har vi då centralt, absolut i mitt av den här anläggningen så har vi då den här nordhögen med kaffedammen och kammargraven. Det här omges då av en palissad med vars sida då mäter 364 meter. Alltså den omgärdar då 12,5 hektar stort område. Och lite förenklat kan man säga att det här monumentet det har då en förkristen del som består av det här stenskeppet, kammargraven och en liten runsten då som Gorm låter resa över sin gemål Tyra då. Han gjorde dessa kummel efter Tyra, sin hustru Danmarks bok. Sen har vi då ett kristet monument som överlagrar skeppsättningen. Det är den här sydhögen då som inte innehåller någon grav. Det var kanske menat som en grav till Harald. Men han dog ju på en annan plats efter ett inbördeskrig och kom aldrig att gravläggas här. Till det här monumentet restes det också en kyrka och den här kyrkan, det är en liten oklar punkt. Den föregås då av inte mindre än tre byggnader varav ett par kan vara träkyrkor och den äldsta kan vara en hallbyggnad. Och runstenen då, den är vad man ska säga, den har ju kallats för Danmarks dopattest. Det var alltså uppförd av den Harald som lagt under sig hela Danmark och Norge och som kristnade danerna. Och återigen så har vi den här formuleringen, även om det mer här framgår att han gjorde inte dessa kummel utan han lät göra dessa kummel. Okej, med de här exemplen i bagaget så kan vi då ta oss tillbaka då till Alestena på Kåsebergaåsen. Den här kartan är väldigt fin. Den kallas, Annika kallar den för strösselkartan. Och det tycker jag är ett roligt namn på den. Väldigt tjusigt färglag. Alestena har vi här. Här har vi det äldsta fiskeläget. Det låg precis där dagens hamn ligger. I mitten på 1700-talet så flyttade fiskeläget en bit in till den nuvarande bebyggelsen. Man kan då fråga sig, vad finns det för likheter? Finns det någon, vad man ska säga, prakt och makt i det här området som kan jämföras med de här danska exemplen som vi har sett. Och dit man ju kan lägga flera andra exempel. I det här området så har vi ju
monumentala skeppsättningar på nära håll i Runsa och vi har i Badelunda till exempel, Anundshög. Men finns det i det här området? Själva Kåseberga-åsen sysslade ju Märta Strömberg med, men hon hann aldrig riktigt med och riktigt utvärdera. Hennes tankar var väl att åsen hade använts främst som kommunikationsled, men också mer allmänt som resursområde då för bosättningar som låg då ett stycke inåt land. Tyvärr så kom hon aldrig att diskutera så mycket till exempel här lilla fiskeläget Kåseberga och fiskelägets betydelse då för Ale Stena. Nu är det så att tyvärr har väldigt mycket eroderat bort och det har också byggts en hel del och det är bara några få arkeologiska undersökningar som har gjorts. Så vi känner inte till så mycket om det. Men i det här materialet så finns det alltså C14-dateringar eller fynd från stenålder, bronsålder, förromersk järnålder, vikingatid och medeltid och nyare tid. Och det är då fiskeläget det sista som vi känner till idag. Så uppenbarligen så har här varit alltså mycket aktivitet säkert i den maritima sfären då. Alltså ända sedan yngre stenåldern. Det är ju en naturhamn det här och har säkert varit av väldigt stor vikt vid ett kustavsnitt som är känt just för att det är farligt och riskabelt. Här är en stor skeppskyrkogård kan man säga ute vid Sandhammaren som ligger ett stycke härifrån. Den här kartan illustrerar då den historiskt kända bebyggelsen som är väldigt karaktäristisk och lite ovanlig för skånska förhållanden. Vi har de fyra byarna Ingelstorp, Valleberga, Löderup och Hagesta i norr. Och de är utformade som radbyar kan man säga. Vi har nästan ungefär drygt en halv mil radby. Och bara Valleberga fanns det 52 gårdar på 1600-talet. Fyrkanterna, det är då boplatser från yngre järnålder och de fyllda cirklarna, det är gravfält från yngre järnålder som Märta Strömberg då undersökte och karterade. Det var små undersökningar som gjordes, det användes inga grävmaskin och de huvudsakliga lämningarna bestod alltså av grophus. En typ av byggnader som är nersänkta i marken och som är ganska vanliga då under Skånes yngre järnålder. Vad som framgår här det är ju att här fanns ett väldigt stort befolkningsunderlag som kan ha legat till grund då för prakt och makt som vi dock inte vet så mycket om förrän under tidig medeltid. Och då har vi till exempel Valleberga kyrka och kastal. Vi har också Löderups grannbyns kyrka. Löderups kyrka har också en kastal. Löderup byggs 1140 och Valleberga lite senare, 1170-1180. Och det är en rundkyrka. Som ni ser, det är en väldigt märklig skapelse. Där har ni själva den medeltida rundkyrkan och så har vi då kastalen bredvid. Kastaler och rundkyrkor, det är ett typiskt bornholmskt uttryck. Kan man säga, det finns flera kastaler och rundkyrkor. Och ett annat typiskt bornholmskt uttryck, det finns då på den här runstenen, den så kallade Valleberga-stenen. Och det är då det här korset då, i mitten av stenen.
Sven och Tågot gjorde kumlar dessa efter man och Svenne. Gud hjälper själen deras väl, men de ligger i London. Och vi lägger då märke till den här formuleringen, gjorde dessa kumlar. Och att det här handlar ju om ett minnesmärke, en kenotaf. Den har alltså ingått i ett komplext monument av ungefär samma typ som de vi har sett på i Tryggvelde, Glavendrup och Gälling. Skeppsättning, runsten och kanske en hög. Och kan det då så vara att den här stenen faktiskt kommer från Ale stenar? Det är en fråga som redan Märta Strömberg faktiskt diskuterade kort i en tidigare artikel, men som sen släppte. Och jag menar att den här idén är väl värd att tänka på, även om den aldrig kan ledas i bevis. Vi har ju den här lilla gropen i stenskeppet, maststenen då, som mycket väl kan ha härbärgerat den här runstenen. Det finns också ett belägg av en man som 1729, en kyrkoherde i Löderup, Nils Östman, skrev en liten rapport då om det här monumentet som han besökte, därför att han hade hört talas om att det skulle vara skrivet på en sten. Men han kunde inte hitta något tecken på det. Men då ska vi lägga på minnet att stenarna och Ale stenar har varit översandade och så vidare. Men den kan ju också ha flyttats bort vid den här tiden. Vad vi vet om den här Wallenbergstenen, så påträffas den i en gärdsgård i kyrkbyn, inte så där hemskt långt från kyrkan. Under 1800-talet. Och sen är den med om lite förvecklingar. Och slutligen så fixar antikvarien Bruselius till så att man lyckas pussla ihop den här stenen som vid den här tiden faktiskt är i två delar. Han lyckas då förena de här delarna. Och han har då beskrivit det här, och hans beskrivning, den slutar med en väldigt märklig passus som man blir lite sådär, oj, vad är det här handlar om? Han skriver, denna övre del hade borttagits av åtskilliga skadelystna ynglingar från Kåseberga. Alltså, vad är det här egentligen? En möjlighet är ju faktiskt att den här runstenen var välkänd i Kåseberga och att det fanns en antagonism. Men det här är ju ganska mycket spekulationer naturligtvis. Men jag tror nog att vi kan spekulera i hur många kenotafer. Det här är ju ett ganska sällsynt formulering på runsten, just den här pluralformen, gjorde kumlor dessa. Och jag menar att det är ju en fantastisk slump att den här befinner sig så pass nära Ale stenar. Så det får bli någon slags hugskott som vi slutar den här framställningen med.